Det är nästan som vi har jultomten här på besök. Vi står framför något som folk har längtat efter. Den här styrningen är ju otroligt finkänslig och den är så snabb. Man kan göra... Testa slag mot systemet. Ja, gör det. Tomten är arg. Ja, ser du här? Tomten var arg. Jävlar gas. Tror du att det blir nytt varvrekord på Ösvering? Jag hoppas det. Kan det vara världens snabbaste korvmoj? In en till, så. Vilka jävla idéer. Vad tror du? Jag tror den är bra över 100 grader. Oj, där ligger dina korvar. Ska vi göra så här att vi slår på dem där igen? Så. Hur gör man då? Där är motorn. Det är allt du får se. Det blir inte mer än sådär. Skämtar du eller? Den här är så snabbare än 918 med 800 hästar plus. Vi har ett nytt rekord i alla fall. Jag är svettig. Jag håller på att dö. Tystnad och varsågoda. Välkomna till Förnuft och känsla med Peder Karlsson och Alrik Södlind. Ja. Och det är nästan som vi har jultomten här på besök. Vi står framför något som folk har längtat efter. Ja, och jag tänkte jultomten när man var så här 3 år. Ja. Man längtar, men man är också rädd. Vad fan är det som pågår? Ja, faktiskt. Det är lite sådär. När vi körde turbon här, då var jag faktiskt rädd. Ja, och den här är bara bakhjulsdrift. Ja. Så det här kommer inte bli mindre räddhet. Det här är ju banbilen framför alla. Det här är alltså nya 911 GT3. Ja. Inte RS. Nej, den kommer sen. Ja. Men vanliga GT3. Hur många horsepowers? 510, så att det är skojigt med Porsche. De kunde gjort en bil eller en motor som har ännu mer kraft. Men nej, det räcker bra det här. Vi plussar med 10 hästar. Ja. Vi lägger krutet på andra saker. Vi är avstämt med chassi och med resten av bilen. Vi lägger på, vi ska prata om framvagnsupphängningen sen. Ja, vad kul! Ja, det ska vi göra. Framvagnsupphängningen. Det är en stor grej det. Ja, det ska bli jätteroligt. Det jag älskar med Porsche är att man har gjort tunat och fixat. Man gör det inte med motorn, man gör det med resten. Men den viktigaste frågan, tror du att det blir nytt varvrekord på Ösvering? Jag hoppas det. Tror du det? Det vore jäkligt kul. Ja, det vore kul. Ja. Men vi har så 650 hästar är väl i turbo-SN. Ja. Och den här är ju nästan 150 hästar färre då och bara bakhjulsdrift. Ja. Men vi får se. Vi får se. Vi testar lite. Varför står jag här med folie? Vi brukar alltid sticka iväg och äta. Men idag tänkte jag att vi skulle inte sticka iväg och äta, för vi har ju världens bästa bil. Alltså måste vi äta på plats, alltså måste vi laga maten på plats. Det här kan vara, om mina förhoppningar slår in, kan det vara världens snabbaste korvmoj. Vad ska du göra? Jag har köpt lite grann tyska fina korvar. Ja. Kan du öppna det där, ska vi se. Här ska vi se. Men jag fattar inte vad du ska göra. Ja, in en där. In en till, så. Slå in dem i ett filpaket. Så. Här, in i kylväskan. Jag fattar bokstavligen inte ett skit. Jag förstår det. Nu har vi korven här. Här har vi fina fipor. Om vi bara får den här. Vi har mätt upp temperaturen. Den är bra över 100 grader. Temperaturen på avgassystemet när man kör. Inget handtag där uppe, men ett bättre handtag här nere. Jag tror inte du ska växla själv, eller du gör ju vad fan du vill. Nej, jag tror inte det. Oj, den här ligger lite, gud vad platt den är. Den ligger så platt, den är sänkt gärna mot den vanliga 911. Men framförallt som sagt en helt ny styrning, framvagnsupphängning. Vad sägs om det här då? Den är delikat. Alltså styrningen tror jag måste vara den bästa styrningen jag har kört någon gång. De gamla Porsche 911, de har ju så här lite för baktunga, så man kände verkligen... Oj, vad det är mycket grejer som flänger runt i bilen. Är det bältena? Ska vi stanna till dem? De åker och slänger. Men hur fan gör man det då? Ska vi knyta fast dem? Du får sätta det på dem, du får luta det mot dem bara. Så. Det är proffsigt. Den här har ju så mycket kraft eller vikt som ligger i bakaxeln på den här. Ska jag gissa hur mycket? Viktprocent. 58. Ja, 60%. Ja. Fan vad bra gissat. Ja, så den har ju fortfarande baktung. Men den har ju det framvagnsgreppet som ingen annan gat Porsche någonsin har haft. Där ligger dina korvar. Där låg dina korvar. Där är korven. Det var ett bra experiment. Ja, det var ju det. Vi skulle haft lite mer tid på oss. Men nu kör vi på korvarna. Ja, det gör vi. Är det bra det? Det vet jag inte.
Oj, understyr. Men som sagt, den här styrningen är ju otroligt finkänslig och den är så snabb. Man kan göra byten av riktning väldigt fint. Den är så jävla stum. Samtidigt som den är väldigt avkopplande på långfärd. Så att den är ju magisk styrning. Jag tycker att ett problem som den här har, som de tidigare också har, är att de här stolarna är alldeles för upprätta. För mig är de alldeles för upprätta. Ja, de här jag får ont i ryggen efter... 55 000 extra för den här styrningen. Nu väcker vi den här fantastiska motorn till liv lite grann. Men den understyr mer, det går väl så fort så den understyr bara därför. Man tänker inte på att det går så jävla fort. Nej, det är väl så. Och bromsarna är ju inte elservo utan det är riktiga bromsar och de har ju sånt fantastiskt, alltså man kan dosera dem så precis som man vill ha dem. Underbara bromsar, jag tycker bromsarna och styrningen är ju det som jag är mest imponerad av. Samtidigt naturligtvis motor och växellåda, det visste jag att det skulle vara så fantastiskt bra. Men jäklar, den vill inte riktigt runt. Ska vi testa att slå av något system? Ja, gör det. Jag slänger av hela skiten då. Okej. Så får du tänka på det när du kör. Okej. Så. ESC och TC avstängda. Ja, Traction control. Nu är det helt annan sak. Nu är det inte bra längre. Nej. Nu är det farligt. Nu är tomten arg. Ja, ser du här. Tomten var arg. Så. Det gick ju bra ändå. Ja. Men det är det som har gjort magin med Diablo, att de har varit och alltid är så fantastiska körmaskiner och som också kräver lite grann av en förare. De är ju snabba. Ja, jo, den är snabb. Jävlar gasen. Så. Och på den direkt också. Så. Nu räknar vi till 10, Alrik. Ska vi göra så här att vi slår på dem där igen? Så. Jag höll på banan, såg du? En millimeter från däcktraven. Det var exakt det. Det var exakt en av dina korvar emellan. Jävlar vad den går! Här är alltså då vingen som man kan ställa in, förstår du. Ja, efter eget tycke och smak. Vi skulle egentligen ha en max downforce, eller hur? Ja, nu på Östvering. Ja, det tycker jag. Jag gillar färgen. Svanhals. Det tycker jag också är ballt. Ja, 37 000 extra kostar den här Shark Blue. Jag gillar den också. Kostar färgen 37 000 extra? Ja, visst. Än vilken färg då? En är standardfärgen förstås. Det här är en specialfärg. Vill du se motorn? Ja, det vore kul alltså. Här under, kolla där, där är luckan. Här, Hur gör man då? där är motorn, det är allt du får se. Får man inte öppna dem mer eller? Nej, det blir inte mer än sådär. Skämtar du eller? Nej! Man kan se, det stod 4,0 där också. Och då får man inte öppna motorhuvudet? Nej, det blir bara så här. Ja. Det är ju så här lite tråkigt om man jämför med Ferrari. För då är motorn liksom the centerpiece, man bara står och Här får man på inte den. ens öppna huven. Men du, det är perfekt för dig, för du tycker ju tråkigt att se på motorer. Ja, men jag vart ju irriterad nu när man inte fick. Du slipper ju det! Ja. Det är ett helt sak du slipper. Okej. Ja, så det är underbart. Mycket diffusor, det är alltså 60% mer tror jag, kraft neråt än den gamla. Alltså den är brutalt bra vad det gäller aerodynamik. Gissa vad den har för CV-värde? 3. Ja, 0,37. Va? 0,37. Jag vet inte ens vad det där är. Jag sa 3 bara. Jag hade lika gärna sagt 400. Ja, okej. Så den har ju mycket luftmotstånd egentligen då. Men det är ju för att den ska tryckas ner så fantastiskt mycket mot marken. Vi måste gå till framsidan. Jag tror den gör sig bättre på banor där den får sträcka ut lite mera. Håller du med? Ja. En spärr här under. Ska det vara så jävla svårt? Så. Jaha, det var inte så svårt. Där finns en flytväst. En flytväst av alla Av alla grejer. saker. 132 liter. Men det som är den stora saken med den här bilen, det är vad som finns under här. Och det är inte McPherson längre. Dubbla triangellänkar.
Alltså Porsche fick ju, de har ju haft de här McPherson-grejerna jämt, för de fick det från gamla bubblorna och alltihopa. Det var billigt, det tog lite plats, det var robust och bra. Men om man nu ska få bilen att däcken att ligga ner mot asfalten och inte liksom tappa greppet när den bromsar och svänger och kränger och har sig, så behöver man bättre hjulupphängningar. Den som har folierat den här bilen har slarvat. Aj då. Kolla. Har du sett? Ja, det var slarvigt. Det var slarvigt. I alla fall, så det 959 hade dubbla triangellänkar, GT1 hade det och RSR:en. Hör du det? Ja, jag lyssnar. Jätteintresserad. 705 runt ringen. Och det är alltså... Säg någon annan bil då. Så. På 80-talet så hade de det här turbomonstret 935 med 845 hästar. Ja. Det här är snabbare. En racerbil med slicks. Alltså den här bilen är nästan så att den skulle kunna hänga med en Formel 1-bil på 70-talet. Och du pratar vi en gatbil med gatdäck. Det har hänt har du kollat upp det där med Formel 1-bil på 70-talet? Ja. Eller var det något du bara tog i luften? För det låter inte men riktigt den hänger inte med, men det är inte långt därifrån. Och den här är så snabbare än 918 med 800 hästar plus. Den är snabbare än 918? Japp. På ringen? Ja. Alltså den här är... men det är så lite hästar. Ja. Det är det som är så häftigt med den här bilen, att den gör så väldigt mycket. Den är så stabil och liksom snabb i kurvorna. Det är det man gillar ordentligt. Alltså den här är en smart sportbil. Ja. Sen interiören, vad ska vi säga om den? En mugghållare. En mugghållare, den får du. Oj. Ska du ta sönder grejerna? Fick man ta loss den där eller gjorde jag sönder någonting? Det finns rökarpaket också när vi köper det. Ja, det vill jag inte köpa. Nej, den här är jättehärlig och sen ska man köra en sidled här och växla. Jag gillar att växla den här manuellt så här. Så finns det de här förstås också, men jag gillar den här spaken. Den är ganska mycket knappar grejer, det är inte för mycket elektroniska inställningar. Den är snygg. Den är snygg. Men jag pallar inte de här sätena alltså. Nej, du slipper dem. Du slipper betala 5 000. Jag måste sitta så här. Nu sitter jag bekvämt. Ja. Och så kan man ställa om instrumenteringen här 2 eller 3 eller 5 eller 5 eller 4 stycken instrumenteringar. 5 blir det ja. Så man kan få, för de här styrningen tar liksom bort de här två, den syns ju inte. Men jag gillar ju den riktiga analoga varvräknaren förstås. När kommer RSen? Den kommer väl nästa år, skulle jag tro. Okay. Här, drive mode gillar jag också. Lätt att ställa in, inga konstigheter. Och ljudet, vad tycker du om ljudet på den här bilen? Jättebra. Ja, alltså den låter... Precis som den ska. Ja, den har också... Men är det förstärkt inuti? Nej. Den har ingen partikelfilter. Den har partikelfilter, men den låter precis som den ska. Den är inte, det är inget konstruerat Jag tyckte typ det lät mer inuti bilen än när jag stod utanför. Ja, kanske. Ja, den verkar inte vara isolerad så mycket där bakåt. Nej, det ska den inte vara heller. Nej, det ska den inte vara. Alltså den låter precis som den ska göra och jag gillar det. Här var en mugghållare till för guds skull. Ja, men har du och till skillnad från på turbon så funkar den. Ja. Det var bra. Det var bra. Det tyckte vi om. Ja. Sen så kan man köpa till, man betalar extra för sportkronon och man får betala extra för de här sömmarna, man får betala extra liksom för nästan vad som helst. För allt ja. Ja, men det är så det är. Men man får ju en superbil. Här har vi också laddning av telefon. Vad vill du säga mer om detta? Vad ska man säga mer om den här bilen? Den är väl alldeles skön ratt. Men för mig förstör stolarna allting. Men det är exakt samma som på gamla GT3. Eller när man satt i typ RSen. Okay. Det är också så här, vinkeln känns som att den nästan är framåtlutad. Det är ju attackläge. Ja, attack. Det är väl toppen om man ska köra bana. Men om man ska kunna åka till och från banan utan att få ryggskott så hade det varit bra. Nu vill vi ut på banan och köra. Ja. Nu vill jag se ett varvrekord. Ja. Det borde bli det. Eller? Den är inte fyrhjulsdriven. Nej, och den är inte... Och den har 150 hästar mindre än den som har barnrekordet. Ja, så den är alltså... Den har lite nackdelar. Ja, den väger 615 kilo. Ja, nej, jag vet inte. Ja, vi får se. Det är en racerbil i alla fall. Ja, vi får se. Nu är frågan om vi ska köra utan systemstund. Eller om vi ska skita i det. Du blev lite rädd när jag sladdade lite. Ja, det var lite nära ögat. Ja, den ska ju ut på en stor riktig bana förstås. Alltså nu står det ju allting annat. Ja, men det låter härligt. Det låter som den aldrig ska växla. Och det låter som att motorn sitter i kupén. Eller hur? Det känns som att man kör på en jävla räls. Och 9000 varv, det är så underbart. Alltså, hur många sportbilar finns idag som inte har turbo?
några bromsspår här precis. Ute vid däcken, vad är det? Jag vet inte. Jag tyckte att jag skulle köra in däcken, tänkte jag. Så då bromsade jag. Vad säger du om det? Det var smart. Det var förnuftet slog in där. Det var väldigt förnuftigt. När ESP var utslaget slog förnuftet in istället. Det finns en säkerhetskontroll uppe hos mig. Eller vad säger du om det? Ja, det är faktiskt riktigt bra. Man måste, och det säger jag faktiskt också. Oj. Att man måste köra med lite insida. För det här är en snabb bil. En bil som är brutal, som kan göra precis vad som helst. Och det finns ju en bur här av en anledning. Men det lustiga är att man känner inte hur fort det går. Förstår du mig när jag säger så? Alltså, med andra bilar känns det som att man måste skita ner sig när man kör. Klara, färdiga, kör. Vad det sticker. Den har en 7-växlad låda, den här PDK-lådan. De andra har ju 8-växlat. Det sparar vikt. De har gjort så mycket saker för att spara vikt på den här bilen. Även fast den är lite större än föregångaren så är det 5 kilo som skiljer. De har bantat på motorn och bantat på allt möjligt. Och det är bara för att det är låg vikt som gör faktiskt, det är mycket bättre. In med dig då, biljävel! Låg vikt är ju mycket, mycket bättre än mer hästar tycker jag. 4111. 4111, är det nytt rekord? Det är en hundradel snabbare. Var den andra 4112? 4111. Så jävla löjligt. Helvete. Är du nöjd med det tycker du? Nej, det är pinsamt att det bara är en hundradel mot en stor jävla... Luftig sedan. Ja. Eller sedan, nej, kupé. En stor lyxkupé. Gran Turismo. Det här är ingen Gran Turismo. Jag skulle klara att sitta så här i 3 mil, sen skulle jag dö. Jag behöver ha andra stolar om jag ska ha en sån här. Ja, de här kostar 55 000, de här fina stolarna. Ja, men jag kan inte ha såna här om jag ska köra vanlig landsväg. Jag är alldeles för upprättad för mig. Min rygg pallar inte. Nej. Jag sitter liksom... De är jättebra i banan. Ja. Jag skulle inte heller spesa med de här stolarna. Nej, fan. Aldrig i livet alltså. Skulle du ta det här klubbsportspaket med buren? Ja, det vet jag inte. Varför gör man kan lika bra ha en bur när man inte kan ha någon människor man skulle där. kunna ha en väska där annars. Men sitta så här alltså. Nej, jag skulle ta bort buren för jag skulle inte köra så hårt på banan. Och gud vad konstigt känns att åka åt det här hållet. Ja, det känns flängt. Ja, jätteklämt. 55 000. Det kan vi spara då. Ja, frågor här. Ja. Till mig så här först. Ge den här generationen den roligaste körupplevelse någonsin, Alexander H. Blir de roligare och roligare eller blir de bara snabbare och snabbare? De blir snabbare och snabbare. De kanske inte blir råare, men styrningen är ju så magisk i den här så att jag skulle ändå säga att ja, den är så lätthanterlig. De har ju blivit lättare att köra hela tiden. Jag tänkte säga, mer och mer människor kan köra fort med en sån här. Ja, så att inte lika läskiga. Är den här GT3 snabbare än den gamla RSen? Ja. Så är det alltid. Så är det, och det säger inte lite. Jobbigt för de som har köpt den gamla RSen. Ja. För att de stiger i pris, de där jävlarna, så skit i det. Så är det. Ska man ha touringversionen för gatbruk? Undrar Ranbir S. Jag skulle direkt säga ja, för att det här är ett helvete att bara sitta i. Nej, men den här stolarna är ju inte standard. Nej, jag vill ha en vanlig stol. Och jag har redan panik. Jag har kört ett varv på Ösvering och jag har så här lite så här små panik i kroppen. Jag skulle inte ta touringversionen för jag vill ha den här vingen. Vad är det för skillnad då? Är det vingen bara? Vingen mest som är största skillnaden. Okay. Du har ändå inget baksäte i någon av bilarna. Nej, är det ingen baksäte i den andra? Ja, då kan man ju skita i det. Exakt. Du måste vara ledsen att den inte är elektrisk, säger Maximilian efter mig. Nej, det är jag verkligen inte. Jag älskar den här boxen. Den ligger så jävla platt så att det är helt stört. Och den här motorn som varvar upp till 9000 Det är som att köra på... Det är som att man sitter och har en tågräls som man den är kör på. Helt magisk. Jag är inte ledsen för att den inte har elmotor. Varför åker ni till en gokartbana med den här undrar Times 6? För att vi gör det. Ja, och det är ingen vad är det för fråga? Vi åker till samma bana som vi åker med alla våra bilar. Ja, absolut. Och den här, det ger ju faktiskt utslag här också. Det är en annan typ av körning. Ja, det är den snabbaste bilen vi har kört här. Ja. Vad skiljer den mot en 911 Turbo S? Är inte den snabbare? Alltså, jo. Den är ju 650 hästar. Jag är inte så jävla säker på att den nya... Alltså,
den är långsammare på banan heller. Jag tror att Nej. Turbo S tar GT3 på de flesta banor. Eller flesta nu tog jag i. Inte på ringen. Inte på ringen, nej. Men på, säg Mantorp till exempel. Där du behöver kraft på rakorna. Ja. Det tror jag också. Där tror jag att turbon... Den kostar väl 2,3 miljoner turbon. Den här kostar från 1,8 drygt. Det här ska man ju ha när man ska köra mycket bana. Sitta och åka runt med den här bara. Det känns helt meningslöst. Ja, men den här är ju faktiskt härlig. Man känner att den är tillräckligt obekväm för att man känner att det är en riktig sportbil. Samtidigt så är den tillräckligt mysig att åka runt i. Den är inte så obekväm som man inte kan. Men du märker nu, jag vill liksom inte köra långsamt med den. Det blir så här att man kan inte sitta och bara åka runt med den. Jag åkte runt i den här och man känner sig som en stor haj liksom, du simmar runt. Jag kan ta det lugnt och fint. Jag vet att jag är snabbast. Så att jag kan leva med den här alltså, i långsam hastighet också. Den måste inte liksom... Jag är mycket mer en GT-kille. Det här blir för mycket för mig. Ja. Vad konkurrerar den här emot, ärligt talat? Nej, vad konkurrerar en GT3 mot? Vad finns det som liksom... Som är lika track-fokuserat. Så det finns ju snabba andra bilar förstås. Ja, absolut. Men alltså vad finns det som är liknande den här? Det är någon specialversion av någonting. Det finns ju McLaren-bilar som är väldigt, väldigt snabba. McLaren, ja. Som också har fin styrning, som också är så här, men de har ju turbomotorer. Den här är ju... Är det här sugmotor? Ja, sugmotor. Det är det som är grejen med den här. Att den är bara... Den har inte så mycket vridmoment, 470 Newton tror jag. Så den är inte den här maffen, men den har ju kraften på stoppen. Den är inte så väldigt... Den är inte överstark heller, och det tycker jag älskar att den inte är överstark. Ja. Man går och köper en bil för 2 miljoner och så har... När man kommer till nästa banträff så står det 22 andra exakt likadana där. Ja, det är möjligtvis lite skillnad på färgerna, och så ska de börja bli anala runt så här, men jag har köpt kolfiberknopparna på... Ja, det finns mycket spesas när bil med den. Den här är ju faktiskt ett körinstrument som är det bästa du kan ha. Men sen kan jag så här... Ska du ha en banträff så ska du ha den här bilen. Jo, men sen är det så här, okej. Vad är det du försöker uträtta när du kör bana? Det här tycker jag är en ganska intressant diskussion. Jag har kul. Har du roligare i den här än i många andra bilar? Du är effektivare och du kör fortare. Ja. Men har du så jävla mycket roligare? Jag tror det. Men du har sån extrem kontroll över vad den här gör. Och den vill ju bara åka mer och fortare. Den är gjord för och man att vet att den håller och bla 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 bla. Men alltså, ibland så känns det som att fan, det är så jävla fel fokus. Och man sitter och jämför sig mot andra bilar och det är liksom, fan, det handlar väl om att ha kul. Ja, absolut. Men du har ju vansinnigt kul i den här bilen. Och du kan utmana dig själv mycket. Jo, men sätt i alla system på den här som jag antar att de flesta, även om de inte erkänner det, de som kör helt plötsligt kör de jättefort på bana. Ja, det är för att de använder Porsches. Ja, visst. Jag har kört GT3 på Mantorp till exempel. Jag tyckte det var bara att köra på ett helt annat sätt än med många andra bilar. Jag påstår att Porsches extrautrustning är för jäkligt dyr, alltså inte värd merkostnaden, säger Robert V. Det har faktiskt inte jag någon uppfattning om. Har du det? Ja, jag kollade in. Om du vill ha din instruktionsbok i kolfiberomslag, då kan man betala 7 500. Vill du ha den här nyckeln så här lite snyggt med lädergrej och lite i den färg som du har i bilen, då kostar det nästan runt 3 000 kronor. Så att de tar bra betalt, men det ska de ju göra också. Jo, men sen är det så här. Jag kan tycka så här, men vet du vad? Om de vill ta 10 000 spänn för sin kolfibernyckel, låt dem göra det. Däremot stör jag mig på om de ska ha så här 22 000 spänn för sido-airbags. Ja. Men om de vill liksom, okej, den här flärpen i kolfiber, den kostar 33 000. Ja, men ge fan i att köpa den då. Ja. Om du inte vill ha den. Exakt. Ja, men det är dyrt, men det är väl så det ska vara. Ja. Kommer det komma något lika njutningsfullt som går på el i framtiden? Audi GT är ju ett kylskåp i jämförelse med RS6, säger Nimo. Va? Sa han att Audi GT var ett kylskåp i jämförelse med RS6? Audi GT, alltså e-tron GT. Ja, men den har vi kört. Ja. Tycker du att den är ett kylskåp i jämförelse med RS6? Nej. Nej, det tycker inte jag heller. Nej. Men vad tycker du att den jämförs då? Ja, men vad ska man jämföra den mot? Jag tyckte den var nice. Den är jättefin. Och påstå att de här bilarna som Taycan Turbo S inte är bra körmaskiner, de har man inte kört dem faktiskt. Nej. Det har man inte. Sen har de med vikt fortfarande, ja.
Men nej, de är... Men det är en annan sak med den här lådan, med det här ljudet, med det här... Visst är det så. Det kommer man inte ifrån. Nej, det går inte. Nej. Det går inte. Så är det. Ja. Det är dags att sätta betyg på den här fantastiska bilen. Yes. Men innan vi gör det tycker jag att man ska zooma ut ibland och se den stora bilden. Och man ska också överraska sig själv ibland. Ja. Det är en uppgift man har i livet. Okej. Att inte bara göra som man alltid gör, utan man måste också överraska sig. Okej. Och, nu på sommaren så finns det ju jättemycket fina båtar, du åker båt. Ja. Och båtarna de släpper ut alltså koldioxid också, förstås. Ja, såklart. 1/3 av så mycket som inrikesflyget i Sverige släpper de ut. Okej. Men aldrig någon som pratar om det, eller hur? Jo, det är Nej, det. inte mycket inte. Du läser fel tidningar bara. Inte det mycket snack om att man ska köra elbåtar och grejer och ha sig. Nej. Därför tycker jag att, varför måste bilarna ha så jäkla hårda krav på sig egentligen? Nej, men det håller jag med om. Alltså, Jag tycker det är fel att jämföra mot båtar. Jag tycker du kan jämföra mot stålindustrin. Jag tycker du kan jämföra som har världens största skattelättnader dessutom. Så de inte behöver betala någonting. Det finns en jävla massa man ska ge sig på. Det är jävligt mycket att ge sig på småfisken liksom. Och det tycker jag handlar både om bilarna och båtarna. jag tycker att det är som att ha en fritidsbåt. Alltså det här är ett fritidsnöje. Ja. Och det handlar inte om, fritidsnöje handlar inte om koldioxid egentligen. Det är inte det där det stora finns. Det stora burken är vad man kör varje dag till ICA och vad man håller på med. Ja. Där ska det vara elbilar, men jag tycker vi ska kunna låta de här fortsätta och finnas. Och det spelar inte så stor roll vad man vi ska ta bort håller alla på skattelättnader från stålindustrin istället. Ja, men det ska vi ordna. Så att, ja, det tycker jag också. Men det kommer ju komma koldioxidfri... Det kommer komma, ja. Och det är bra. Ja. Det är bra. Det kommer komma koldioxidfria bilar också. Ja, det finns ju nästan. Ja, det beror på hur man räknar. Ja, men alltså du fattar vad jag menar. Ja, i alla fall. Då kan de få sina skattelättnader då. Ja, men alltså vardagsbilarna ska vara elektrifierade, men jag tycker man ska kunna fortsätta köra sånt här. Ja, absolut. Ja, det var den stora utzoomningen. Och jag håller med. 100%. Och sen så ska jag ställa betyg också. Ja. Alltså 10. Förnuftbetyg 10. Jag struntar i det. Jag tycker det är så tråkigt att vara förnuftig jämt. Alltså om man ska ha en fantastisk bil som den här styrningen är så magisk så man sitter och bara njuter. Man kan köra 30 km/h och man njuter av den här styrningen. Den är så härlig. Så att jag struntar i resten. Jag sätter 10 i alla fall. Jag tänker inte sätta 10 för att den stolen, det är den enda stolen i den här bilen jag har suttit i. Och jag kan inte sitta den mer än 4 kilometer förrän jag får skitont i ryggen. Ja, jag förstår. Sen om det råkar finnas en annan stol. Ja, det finns en annan standardstol. Den kostar 55 000 extra. Så du slipper lägga de pengarna. Ja, men jag vet inte om man sitter bättre i den. Ja, det kommer det göra, det lovar jag. Ja. Den är justerbar, det finns 2 olika versioner. En som är mycket justerbar och en som är lite justerbar, men det finns. Jag ger den här naturligtvis ett högt betyg för det är en fantastisk bil. Det råder inga tvivel om. Nej. Och de är balla, så är det bara. Den får en 8 av mig. För att jag hade inte valt en 2-sitsig bil för det första. Nej. Som jag alltid. Ja. Nu är det jag som sätter förnuftiga grejer och du står här och ger 10. Vad fan? Ja, om man ska ha en supersmart, förnuftig Om man ska bara köra bana så trackday-bil, är finns ingen förnuftigare. Om man ska sitta och åka bana, om man ska sitta och åka gata så finns det mycket roligare sportbilar att åka gata med. Mycket bekvämare sportbilar. Och den här stolen var skitjobbig att sitta i. Nej, vet du vad? Den får 7,5. Så, 7,5 får den. Där satt den inte. 7,5 får den. Bättre kan den inte få. Okej, en annan stol kanske den får 8. Ja. Jag gjorde mitt bästa. Ja, men du gav det ett försök. Den ligger ändå i topp alltså. Det är den snabbaste bil vi har kört. Ja. Det är det. Absolut den mest delikata bil vi har kört också, ska jag säga. Ja, alltså den är helt magisk att köra. Ja. Det råder inga tvivel om det. Nej. Bra. Vi säger tycker så. jag vi är klara. Vi skiter i det här nu. Nu ska vi käka. Ja.